41 83 82 menar jag och 52 43. En klotformad apelsin har radien 4,5 centimeter. Vilken area har skalet? Så har vi klot är det vi pratar om, så total area. Vi gick igenom den här är lika med 4 stycken såna. Pi radien, alltså 4 stycken cirklar, om man säger så. Så har vi 4 multiplicerat med pi multiplicerat med radien är 4,5 centimeter. Och det tar vi kvadrat där. Så vad får vi? 4 multiplicerat med 4,5 i kvadrat, så fick vi 81 pi kvadrat centimeter. Eller ungefär 81 pi 54 kvadratcentimeter.